229 miljarder dollar, det är nästan en tredjedel av USAs försvarsutgifter och nio gånger mer än grannen Taiwan. Su Ziyun, avdelningschef vid institutet för nationell försvar och säkerhetsforskning i Taiwan, säger att Pekings högsta prioritet är att utvidga sin militära makt. According to my personal research. China's military spending has doubled since Xi Jinping came to power in 2012. Li Jiangshao, expert with Taiwan's National Policy Foundation, says that the Chinese regime's real defense budget är högre än de officiella siffrorna. The Chinese budget, especially the defense budget, has never been transparent. The money is scattered among different areas. For example, Part of av Universities budget budgetar för vetenskaplig forskning och utveckling används faktiskt för militär utrustning. Så många tror att den faktiska mängden kan vara mycket högre än vad som meddelas. Kina har världens största stående armé med 3 miljoner anställda, medan USA har 1,4 miljoner aktiva trupper. Men Kina har fortfarande brister inom andra områden. Till exempel har de två aktiva hangarfartyg, jämfört med elva i USA. USA har också världens mest avancerade militära utrustning och teknik. Kuo Yuzhen, säkerhetsexpert vid Sen Yat-sens nationella universitet i Taiwan, säger att Peking tvingas spendera mer pengar på forskning och utveckling med tanke på det teknologiska kriget mellan Kina och USA. Pekings försvarsutgifter granskas i år närmare av det internationella samfundet. Rysslands invasion av Ukraina väckte spekulationer om att Kina skulle kunna vara mer benäget att försöka ta över Taiwan, om de bedömde att USA och dess allierade inte var tillräckligt beslutsamma.